välkommen till ett nytt avsnitt av Färgfest. Varför är du vaken klockan 6 på lördag morgon? För att det är bra att stiga upp tidigt. Okej. Har du haft några planer i åtanken? Nej. Ja. Nej. Videon går enligt dina, vad du tänkt eller? Ja, jag hade tänkt någonting. Aha. Vi ska... Var ska vi nu? Till Uppföljberg. Till Uppföljberg. Ja. Okej. Is hiking fun? It's a great trail. You guys need to come. Yeah. He's right. Mm-hmm. Is he right? Mm-hmm. What? Mm-hmm. We made it up the trail, but we lost 2 souls on the way. We are the only survivors. Now we're having breakfast. Breakfast is good. Kan man höra Tarzan? Vi hittade en stig och vi kom ner mycket snabbt. Jag är trött i mina ben. Det var roligt. Det var ganska naturligt. Mm. Okej, vi klarar oss ner. Det var ganska mycket lättare att komma ner när vi får upp, så var det nästan ingen stig, eller det var inte stig men vi tappade den. Och sen måste vi bara komma igenom. Vi hade en liten sån här knivgrej som vi lite tog bort träd och grenar från vägen. Men det fanns ganska mycket såna taggiga växter som man har en massa kråmor överallt. Ja. Och sen det där boulder klättrar vi också lite där vid ett skede för att det var en sån här klippa som vi skulle komma över. Men det gick helt bra. Vi har varit på marknad och köpt frukter idag. Med ett snabbt titt hit. Så ser ni att vi har köpt mango, vattenmelon, cane juice, papaya, mera vattenmelon. Och hej, titta hit lite. Hej, titta hit lite. Jesper har bränt sig idag. Ja! Det stämmer. Också jag druckit cane juice. Okej. Alex is an actor. Ja. Så Jesper. he plays a really good bad guy.
You didn't have a proper rehearsal.